går så här ner. Välkomna till Hemkraft Arena och välkommen till den sista träningen som pågår bakom oss inför den fjärde omgången imorgon på långfredagen alltså. Ja, det är påsk nu. Har du koll på det nu då? Lasse Landin. Påskhare, ja. Påskgodis, ja. Och diverse annat. Lite, ja. Lamm och så. Påskmust. Påskmust, ja. Och fotboll. Och fotboll, ja. För imorgon på långfredagen då är det då den fjärde omgången. Men vi kan väl titta tillbaka till den tredje omgången först. Omgång tre i Allsvenskan alltså. Här har ni de resultat som var i omgång tre. Där vi hade Eskilstuna, Örebro 1-1. Falkenberg, Häcken 0-3. Kalmar, IFK Norrköping 2-2. Elfsborg, Giffarna, Sundsvall 3-1. AIK, Sirius 2-1. Malmö, ÖFK 2-0. Helsingborg, Hammarby 2-1. Och Djurgården, Göteborg, även det 2-1. Där har ni resultaten då ifrån omgång tre. Och tittar man på tabellen så har ni tabellen här. I bild, tror jag. Jo, det har ni. Tabellen toppas av Djurgården med 7 poäng. Häcken har 7 poäng. Sirius och Helsingborg har 6 poäng. Vardera AIK 5. Och sen följer 1, 2, 3, 4, 5 lag med 4 poäng, däribland ÖFK. I botten på tabellen Kalmar och Örebro. Och Lasse, är det några överraskningar egentligen? Ja, det är det väl. Lite grann. Att Norrköping inte har vunnit än och Hammarby har inte vunnit än. Det är väl en överraskning. Men efter tre omgångar. Det är 27 omgångar kvar, Niklas. Ja, jag vet det. Mycket kan hända, ja. Och allt det där. Om du ser poängmässigt, det är bara 5 poäng upp till täten. Alltså det är... Men det är 27 omgångar kvar och det är 27 fantastiskt underbara, härliga omgångar. Ja, det är skönt det här. Ja, fotbollsallsvenskan drar vidare alltså med omgång 4. Och tittar vi då på matcherna som är i påskhelgen, så är det faktiskt så här att imorgon på långfredagen då har vi 3 matcher. Det är ÖFK mot Elfsborg här på Hemkraft Arena. Har ni köpt biljetter? Nej, men då är det väl hög tid att göra det också. Det kommer bli en underbar eftermiddag. Och ni hinner käka påskmat efteråt. För den här matchen börjar redan klockan 13.30. Och det betyder att det finns gott om tid att käka påskmat och umgås med familjen efter matchen. Ja, och vi behöver ju inte ha på oss dunoverall eller mössa och handskar. Och det ska ju bli varmt och skönt. Ja, i och för sig. Det. Bara det. Det provar man hur man är lagd. Liksom. Man kanske fryser ändå. Men det är som sagt, just nu är det ju en fantastiskt väder. Och de matcherna då som spelas imorgon, det är ÖFK mot Elfsborg, det är Norrköping, Falkenberg och Örebro mot AIK. Det är en match då, 13.30, det är våran match, och sen är det 2 matcher klockan 16. Ja, IFK Norrköping, nu är det upp till bevis. Ja, det är lite överraskande att de inte har vunnit än. Men vad jag förstår och det jag har sett så har de ju spelat rätt bra. Kanske inte satt sina chanser riktigt och varit lite kläppenta bak. Men det där är ju ett jättebra lag med en väldigt duktig tränare. Det är klart att de kommer att vinna. Och nu får de spela hemma på sitt konstgräs. Falkenberg har ingen nytta av en dålig gräsmatta. Jag skulle bli oerhört överraskad om Norrköping inte vinner den matchen. Men Falkenberg får gärna överraska, men jag tror inte det. Mm. Örebro AIK då? Örebro är väl ett lag som, ja, som det kanske är det lag som har överraskat mest negativt. Har inte fått till någonting. Nu har de ju fått in Strandberg som gjorde sitt första mål i förra matchen. Men samtidigt så, ja, AIK bör ju vinna den där matchen, det är jag ganska säker på. Och de presterade ju och gjorde ju mål nu sist också. Så... jag tror att AIK vinner. Men det är samma där. Örebro får gärna överraska. Eller kryss. Vi gillar kryss. På lördag, på påskafton, då spelar Giffarna Sundsvall mot Kalmar och Sirius mot Malmö. Giffarna där, ja, det där bör kunna Giffarna kanske ta. Ja, man vet ju aldrig. Men det är Giffarnas hemmaplan. De är vana att kunna spela sitt väldigt fina kortpassningsspel på konstgräset och batta ner och älskar att göra det där och kunna slå sina långa bollar. Kalmar har ju överraskat lite grann. Nu tror jag ändå att Kalmar är bättre på naturgräs än så länge. Så jag tippar netta där, men inte helt säker däremot. Kan Kalmar ta bort batta ner till exempel, då är det ju ett helt annat lag där.
Mm. Sirius Malmö, jag menar, Sirius har ju imponerat så här långt. Ja, det får jag säga. Det hade inte jag räknat med. Nej. Men det där måste vara omgångens säkraste tvåa. Det tror jag. Nu är det visserligen på konstgräs nu för tiden i Uppsala, men Malmö är duktig på konstgräs också. Och de har ju fått igång Rosenberg igen. Han var riktigt bra. Ja, han betyder väldigt mycket. Och överhuvudtaget så var Malmö bra mot oss. Att spela stabilt och ett tungt spel. Och har väldigt svårt att se att Sirius ska kunna matcha det där. Det var någon som skrev elakt, Marcus Rosenberg 2 ÖFK 0. Ja, men det är kanske lite att överdriva. Men han är väldigt duktig och han är ju väldigt betydelsefull för Malmös spel och kanske även för Malmös moral i laget. Mm. Han är en kämpe och han har ett pannben som heter duga. Ja, det har han ju. Och han är ju, ja, som motståndare så då tycker man ju ofta ganska illa om Marcus Rosenberg. Men vi ska erkänna att det är en väldigt, väldigt duktig fotbollsspelare som inte bara har förmågan att göra mål själv utan att även sätta sina egna medspelare i bra situationer och att driva på laget. Nu hade han ju inte spelat full match ordentligt när han mötte oss och ändå var ju han den som jobbade hårt hela matchen och tog långa löpningar och var med och hjälpte till i försvaret. Ja, det är ju en av allsvenskans absolut bästa spelare. Det är det ju. Marcus Rosenberg, ser du på det här? Vi tycker du är bra, men som sagt, när du kommer hit i höst, då får du inte vara så där bra. På söndag? Ja, han får vara så där bra, men vi ska vara ännu bättre. Ja, okej då. Det är så, man ska, inte, nej, man ska se till att vara bättre. Ja, men det har du. Vi ska fokusera på oss. Så. Ja, just det. Nej, tusan. Glömde jag bort. Så ska det vara förstås. På söndag, på påskdagen, då är det BK Häcken mot Djurgården och Hammarby mot Eskilstuna. Två jämna matcher där. Ja, Häcken-Djurgården, den är kanske omgångens riktiga toppmatch. Mm. Både Häcken och Djurgården har spelat bra och ligger ju topp i serien, men dessutom har de ju spelat bra. Mm. Framförallt Häcken är oerhört förtjust i deras anfallsspel, men de är även duktiga försvarsmässigt och har ju en av seriens bästa målvakter i Abrahamsson. Det ska bli spännande att se. Ja, den där enhandsräddningen han gjorde på straffen för var det första eller andra omgången, den var riktigt höjdare. Ja, den var ruggig. Men han är ju alltså väldigt stabil match efter match, Abrahamsson. Och det blir kanske hans största tillgång. Han gör ju aldrig en dålig match. Mm. Ni som just nu satt framför datorn och började titta, men vad är det här för någonting? Jo, vi snackar lite grann upp om den fjärde omgången i fotbollsallsvenskan. En omgång som startar imorgon 13.30 här på Jämtkraft Arena mellan ÖFK och Elfsborg. Vi har en match kvar, ja, det är ju Hammarby Atletic också. Ja, och den är lite mer svårbedömd tycker jag. Hammarby har inte alls imponerat. Man har ju många spelare, man spelar ju liksom med mycket fart och fläkt i sitt spel, men slarvar väldigt mycket tycker jag också. Lite svårbestämt. Nu gjorde ju våran förre spelare, även om han är ung så han är ju en legendar här uppe, Dennis Wigren, gjorde ju årsdebut för Hammarby sist och gjorde det riktigt bra. Ja, gjorde det riktigt bra, så det var ju kul. Men däremellan så finns det mycket att göra. Jag tror de saknar en sån spelare som junior på mittfältet väldigt mycket. Mm. Det ska bli spännande att se. Atletic är ju ett lag som kan överraska de flesta. Kan de hålla ihop sitt försvar, och det är de ju duktiga på. Och där handlar det väl kanske mycket att deras målvakt fungerar. Nu hade de ju bytt och satt in sin tredje målvakt sist. Mm. Och det funkade ju bra. Mm. Så jag tror att det kan bli en match mellan Hammarbys offensiv och AFCs försvar. Och så får vi Hammarby då, som inte kanske har varit så stabila bakåt. Se upp dem med AFCs snabba omställningar. För de har sådana spelare av sig som är duktiga på det. Men jag tror ju på Hammarbys seger, men jag kan hoppas på tvärtom där. Ja, eller kryss. Ja, och så på måndag på annan dag påsk så har vi IFK Göteborg Helsingborg ytterligare än två klassiska lag. Ja, och det är ett klassiskt västkustderby, det får man ju verkligen lov att säga. Det ska bli en spännande match, kan de sluta lite hur som helst. Och det kanske är en match mellan, vad heter den unga killen? Nylander heter han, va? Mm. I IFK Göteborg. Mellan ungdomen och åldermännen då i
Där kom det ett nytt inslag. Ja, precis. Det där var Ravel Morrison som uppenbarligen tyckte att vi inte skulle filma längre. Men vi har valt att inte filma den träning som pågår just nu. Mest för att just nu pågår det väldigt mycket hysch-hysch. Och de tränar olika saker och det är lite hemlighetsmakeri. Ja, ja. Men om vi återgår till den matchen så är det väl, kan det bli match kanske mellan ungdomen då i IFK Göteborg och åldermännen i Helsingborg med granen i spetsen. Då. Mm. Helsingborg har överraskat mig i början här. Mm. Inte bara genom att vara duktig och försvara sig, utan det är mycket fart i det där laget också. Mm. Vi har ju faktiskt alltså nästa match som vi har på hemmaplan är just efter Helsingborg är ju Helsingborg. Och vi har faktiskt varit ute och spelat in en reklamfilm inför den tillsammans med Tom Pettersson. Den kommer bli en riktig snackis framöver. Jag vet ju hur den ser ut och det är en bra grej. Nej, men det är en spännande omgång det här med många spännande matcher. Som det ska vara i Allsvenskan. Mm. Mm. Jag kollade telefonen så att det inte var något nytt viktigt, men det var det inte. Vi kör ju live här. När vi ändå står här och diskuterar, utlandskollen har vi ju haft här förut. Ja. Och då har vi diskuterat de här spelarna som har lämnat ÖFK. Och du har tittat lite närmare på dem. Jag vänder på min fusklapp här. Jag vänder på bladet och vad hittar vi då där? Ja, vi kan ju börja med Sotter då. Sotirios Papagiannopoulos. Ja, hänger du med där? Ja. Alltså, första gången kom jag ihåg när jag skulle uttala hans namn här i radion. Det blev inget bra. Men sen har jag lärt mig. Sotiros Papagiannopoulos. Ja. FC Köpenhamn. Ja. Han satt på bänken. De vann ju derbyt mot Brøndby i Köpenhamn med 2-1. Och Sotte kom in i 71:a minuten. Så han fick ju vara med. Står det ingenting speciellt om om han var bra eller inte. Men han fick ju vara med. Och det måste vara en häftig känsla. För det där är väl en av de största matcherna i dansk liga. Mm. Den matchen. Sen har vi ju Saman Ghoddos då. Saman Ghoddos som spelar i Amiens. Och han har ju fortfarande då rehabträning eller lite grann semester kan man kanske tycka att han, och det är han ju berättigad till efter en lång säsong. Han opererade ju blindtarmen för ett tag sedan. Och beräknas väl komma tillbaks i början av maj, tror jag. Då är serien nästan slut i Frankrike. Ja, han hinner väl med den sista matchen om det går bra. Mm. Han har väl ändå gjort en bra säsong? Han har gjort en fantastisk säsong. Han har ju varit en av Amiens absolut bästa spelare. Fått mycket uppmärksamhet i fransk media. Och, jag skulle inte förvåna mig om han blir såld till en mycket större klubb i sommar. Mm. Vad har vi med då? Ja, men vi har ju Ken Sema i Watford. Ah, jag tittade faktiskt på den matchen de spelade mot Arsenal. Ja. Var det förrgår? Förrgår, ja. Oavgjort. Ja, och där var det ju... Ja, de gjorde ju en målvaktstavla där i Watford väldigt tidigt i matchen. Mm. Och så fick man en utvisning. Men ändå så trummade man på. Ja. Man kämpade på engelsk vis. Ja, och Watford spelar. Nu är det många lag i England som spelar mycket passningar och sånt där. Men Watford är ju ett lag som jag ska inte säga att de påminner om oss, men de spelar en väldigt trevlig fotboll. Mm. Och det gör ju vi också. På så sätt påminner de. De är roliga att se på. Ken satt på bänken, fick hoppa in på slutet i 86, så han fick några minuter igen. Då. Mm. De har Huddersfield borta nu till helgen. Då är nog kanske chansen större att han får spela, tror jag. Mm. Ja, det är ju mängder med matcher i Premier League och man har kupper och gud vet allt. Och, de gick ju också långt i FA-cupen. Ja, de är ju uppe i final, så det blir ju väldigt spännande både för oss och framförallt för Ken då, naturligtvis. Ken Sema alltså i FA-cupfinal, det blir någonting att titta på framöver. Sen har vi vårt senaste då, utlandsproffs, Douglas Bergqvist som... alldeles före seriestarten här försvann till Haugesund i Norge. Haugesund? För er som inte vet vart det ligger så ligger det väl, man kan säga, mitt emellan Stavanger och Bergen. Okej, jag är med där. Från den delen där det regnar som mest. Ja, vi var ju Molde, där regnar det också. Ja. Han spelade hela matchen nu sist. De spelade borta mot Ranheim från Trondheim. Oh, de mötte i träningsmatch. Ja, Haugesund vann med 2-0 efter två snabba mål alldeles på slutet och Douglas spelade hela matchen. Mm. Kul för Douglas att få speltid och en ny miljö. Ja, väldigt roligt. Jag tror att norsk fotboll passar Douglas väldigt bra. Mm.
norsk fotboll är ju lite rakare än i Sverige och kanske lite mer kampsituationer inom straffområdet och sånt. Och det passar Douglas väldigt bra. Mm. Och sen har vi då Gabriel Suomi i sitt New England Revolutions. De mötte Atlanta och förlorade med 2-0. Suomi var inte med på plan och satt inte på bänken. Nej, han har ju fått dåligt med speltid kan man väl lugnt påstå i MLS i sitt lag där. Och han har ju kontrakt, jag vet, även över nästa säsong har jag för mig. Ja, jag tror han har det här året ut. Är det kanske det här året ut, ja. Inte helt säker. Så ni som ser det här får väl rätta oss. Ja, just det. För de spelar ju precis som oss. Så att det är ju vår höst. Ja, precis. Och han gick ju dit under vinteruppehållet. Sen har jag försökt att hitta lite uppgifter om Broa Nori, men det är inte helt enkelt. Dels är det svårt att läsa i indonesiska. Ja, okej. Du har dina begränsningar. Ja, jag har det. Ja, tror du eller ej? Och även översättningen på engelska blev inte riktigt bra. Men som jag förstod det så har ligan uppehåll just nu. Ja, då är det inte så konstigt om man inte spelar. Nej, det är inte det. Lasse Landin, tack snälla för att du kom hit. Ja. Hälsade på i solskenet. Ja. Och så ser vi fram emot 3 poäng imorgon då. Imorgon 3 poäng och då är det ju alltså Elfsborg som kommer på besök. Och då plockar jag in nästa gäst här. Ja, vi byter. Tack så du har. Tack Lasse. In kommer Bobo Solander. Rakat det? Nej, det har du inte. Vad var det där? Är det livesändning? Nu passar det på. Ja, annars hade du klippt det där, va? Ja. Nej, ingen rakning, men jag var i fjällen igår. Ja. Tog en ledig dag med flickvän och åkte upp och åkte lite skidor. Du har det bra, du. Ja. Och då har du som du förtjänat. Ja, men jobbar man helger, de flesta helgerna per år, så kan man ta en ledig onsdag, tänker jag. Det tycker jag. Det gjorde du helt rätt i. Du, Bobo, det pågår träning, eller rättare sagt, det börjar bli slut på träningen. Vad... Du han ser lite grann här. Jag har ju stått med ryggen mot. Berätta. Ja, jag var inne och hade möte med Jenny Larsson. Ja, okay. Om som är ute på plan nu. Nej, men det ser väl bra ut. Många som har kommit tillbaka som småskavanker och sådär. Något frågetecken sådär, men det är väl väldigt revanschuget lag kan man säga. Man är inte nöjd med sin insats nere i Malmö, så nu ska Elfsborg få betala. Jag tänkte säga så här att när Lasse ser att Ian börjar bli klar där borta, kanske Ian kan komma hit när han är klar där borta. Han står ju och snackar, det är lite specialträning just nu. Men du, man var inte nöjd förstås efter liksom Malmö-matchen. Malmö var ruggigt bra, kan vi konstatera, samtidigt som inte vi kom upp i den nivån där vi ska göra. Malmö är ett väldigt svårspelat lag på deras hemmaplan, speciellt när domaren, alltså de tillåter dem att göra de här lilla små knepen som Rosenberg, extremt aggressivt försvarsspel på honom. Så det måste man ge en fantastiskt duktig defensiv anfallare. Han sätter press på våra mittfältare och backar, gör att de inte hinner vända upp. Och ibland blir det lite hårdare, som smällen mot Charlie, där man tycker att det kanske domaren ska markera mer för att ge oss lite andrum i det. Men så blev det inte, och då blir vi lite passiva. Sen ska man veta att Hossam hade ett läge där han blir nersparkad, där man kan diskutera. Jag tycker det är straff, jag vet inte vad domarna tycker, men det är fotboll. Jag tittade på det igår eller förrgår när jag höll på att klippa lite grann. Ja, det ser misstänkt ut. Ja, jag tycker det är straff, men jag har ju fördelen av en repris. Det har ju liksom inte domaren ska fatta beslutet så här. Vi håller liksom inte på med en sport där man ska gå och kolla på en tv-apparat hela tiden om man tar rätt eller fel beslut. Så det kommer liksom bli situationer som man diskuterar efteråt. Men matchbilden hade blivit väldigt annorlunda om vi hade fått en straff där och kanske tagit ledningen. Det hade gett självförtroende. Så det är liksom små saker kan påverka liksom hur matchbilden ser ut, om man tycker att vi gör en väldigt dålig prestation. Men vi har faktiskt ett väldigt bra läge att göra 1-0 om domaren hade tagit annat beslut där. Då hade matchbilden varit helt annorlunda. Vi hade fått det där självförtroende. Vi kanske hade spelat ut mer. Vi är inte riktigt samspelta än och vi håller på att jobba på det. Och det är liksom, i medgången är det lättare att vara samspelt. Så är det. Små detaljer. Ja, men så är det. Men det är liksom, vi möter seriefavoriterna på bortaplan. De har lite motgång, men liksom de spelade väldigt så bra som ett lag där. De fick sin lagkapten tillbaka och det betyder väldigt mycket för Malmö. Det har Rosenberg visat förut. Elfsborg, hur kommer det gå? Ja, vi kommer vinna.
Keita ska hålla nollan, det är dags för det. Och sen, vi gillar att spela på påsken. Jag får lite ledighet sen. Så jag tänkte att jag skulle få lite ledighet med 3 poäng. Mm. Bra, tack så mycket Bobo. Då kallar vi in Ian Birchnall. We're live. Ja, yeah. Nice. Nice weather. Beautiful weather, yeah. Summer is here. Yeah, nearly. Hey, listen, this feels like summer. But look at Bobo. Yeah. Hey, he's got the best suntan in Uster Suns at the moment. So he's 100% it's summer. Yeah. And yourself, looking good? Yeah. Happy? yeah, happy, yeah. Yeah, looking forward to the game now, so so that's good. Elfsborg, what can we, how will they play against us? Based on what we've seen, the first 3 games we've watched, plus the cup games, very attacking team, good. You know, they've got Frick, who I think is injured now, so maybe they play with Lundevall or Cabran. Then they have Sibicki and Levy. I think they've recruited really well in this window, and they've got quality in the front three, so they attack very well. Quite in the way that they play, they have a lot of good movements and rotations, and so not easy to play against. They conceded a few goals against Gothenburg, so probably they've been working on that, I guess. But I expect a team that comes to attack. I think they've got a lot of good players and a lot of good personnel. I think they did last year as well, actually, and they played some good football last year. So they were probably, I feel like the league position wasn't really representative of where they were. I think they're team that should be much higher, and I think they've shown some of that qualities in the early games this season, so it's going to be an interesting game. Mm-hmm. Will we celebrate Easter with 3 points? Well, that's the plan, yeah. That's the plan, so we hope so. So that would be a nice start to the weekend. Mm-hmm. Is it the game is 1:30 tomorrow? Is that difficult to prepare the players before that? Not really. We had some friendlies, you know, like when we played in Marbella, we played early games. So kind of breakfast was our pre-match meal, and we had one against Molde exactly the same. So it's not something that we have to adjust ourselves a little bit, because, you know, we don't have all the time in the morning and breakfast and then a pre-match. But it's kind of nice to play early in the day as well. I think it should be good weather, so hopefully a good crowd. And then we have the rest of the evening. So that can be good. Easter eggs to the children? Yeah, they've got a few, I think. Yeah, okay. They've got a few. And you? Yeah, I want to maybe pinch some of theirs. I haven't bought myself one yet, but they've got quite a few, so I've got my eye on one or two of them, you know. So maybe it's not good for the kids to have too much sugar, so I help them out. We'll do that. Good luck tomorrow. Thanks for coming here and join us during the practice, but you're not right now. Hey, listen, it's a bit of... Now they finish with a little bit of shooting practice, and that's Brian Wake's speciality. You know, he tells me that he was a top goal scorer here. So then when it comes to finishing, I let him take that. So they're finishing off the training now. We've done the tactical and all those bits. Now it's a little bit of finishing. So then Wake is in charge of that. Okay. Thank you very much. Thanks. Good luck. Thanks. Ian Birchnall alltså direkt ifrån Jämtkraft Arena. Allt kan hända när vi sänder live, och det är det som är så underbart. Ni ser spelarna i bakgrunden, de håller på att skjuta för fullt. Nu var det Dino, nej det var Sonko Sundberg som sköt. Och senare, jag tror att det är under kvällen, under eftermiddag, då kommer ni faktiskt få se ett inslag ifrån när Jämtland Basket var här och hälsade på. Och vi var och hälsade på Jämtland Basket. Det är nämligen så här, imorgon så spelar vi klockan 13.30 i Allsvenskan mot Elfsborg. Och senare imorgon kväll så är det den fjärde semifinalen i basketligan mellan Jämtland och Södertälje. Och vi tänkte att vi för ihop de här två elitlagen, och det har vi gjort också. Och det kommer ni få se under sen eftermiddagen eller tidig kväll. Hoppas att ni har haft en trivsam eftermiddag med oss, och hoppas att ni njuter av solen. Själv tänker jag sätta mig i någon snödriva och ha det väldigt bra de närmaste timmarna. Sköt om er och sen köp biljetter. Stöd ÖFK imorgon 13.30. Då är det dags match emot Elfsborg i Fotbollsallsvenskans fjärde omgång. Ha det så bra och glad påsk!